smäller det snart. I huset. Stället som du träffar. Om det är i samma område. Det är 5 byxor i skolan. Kan jag släppa scenen när du går in? Stark igen. Åh, oh, det här är alltid så läskigt. Thank you.
sovet. Jag har inte rätt. Släpp in honom då. Stackars Sigvard, så rädd. Uh-huh. Fan, extra. Ja, så här kommer det väl hålla på. Så här kommer det väl hålla på. Oj. Ups, det är fatt. Jag får en blixt i huvudet så hamnar det på Fail Army. Ja. Det är nu jag får en blixt i huvudet och så hamnar det på Fail Army sen. Hur har du lagt ut det? Fast jag dör. Ja. Fast jag dör. Nu är fan knappt gå närmare. Har du varit med om något sånt här innan? Jag har ju men att det har varit så mycket. Ja.
Ja, fast inte att det blixtar flera gånger i munnen. Ja, varje sekund. Nu får det vara nog, tror jag. Snart.